Ja, tjena. Jo, det var ju så att sist jag la ut en video så angående bilen här med motorlampan som lyste, så bytte jag ju den här kammaxeln, givan där, på banket. Och det var ju dumt att jag inte köpte två stycken, för nu strular ju bank två. Och det kan ju vara så att om man inte gör det direkt så kanske det händer mycket senare att bilen jobbar sig. Och min bil fick sig en stroke två dagar senare. Har aldrig varit med om detta innan. Hela bilen skakade. Men jag kom hem och så tog bort felkoderna och då blev den bättre. Så nu har jag varit på posten och hämtat ut givan för bank 2. Den har vi där. Så jag tänker att jag kör hem nu och visar lite bättre denna gången hur jag gjorde, för att det kanske var lite dålig belysning sist. Och du vet, man är ensam och håller i kameran och så. Men det ska nog bli bra. Så vi ses om en liten stund. Så får ni se hur jag gör med bank 2. Okej? Ja, då är vi tillbaka hemma igen nu. Så jag har dukat fram här vad vi behöver för att byta bank 2. Och det är ju den här lilla nyckeln då som ni ser. En 8. Och så har vi då helt enkelt sensorn här som vi kommer att byta ut. Jag ska försöka göra detta så kort som möjligt. Ja, här är ju då som sagt bank 1 och bank 2. Så den här ska bytas ut och den skruven där tas bort. Så vi börjar med att vi ska se fokus där. Vi börjar med att ta upp den där och så. Så där. Perfekt. Och så ska vi skruva det här lite. Skruva. Vill man inte ha tre händer va, så går det inte lika fort. Ska vi se. Då är det klart. Ja, det var den. Lägger vi där. Och så rycker vi upp den här. Ja, den var ju olja då. Och det gör ju ingenting, för det ska finnas olja där. Och så tar vi fram den nya. Och så ser ni. Sådär. Så. Ska vi se där. Precis, centrera där. Fint. Och så in med skruven där. Ska vi se. Så. Alltså, svårare än så här är det ju inte va? Det är ju att behöva betala så mycket pengar när man går till en mekaniker, när man kan göra det här, såna här saker själv, tycker jag att man inte ska behöva göra, lägga pengarna på andra grejer istället. Åka på semester eller vad man nu vill göra, eller köpa någonting till sig själv. Ja, i alla fall. In med den. Så. Det är ju allt. Detta är ju vad de gör på verkstaden. Och så tar de ju några tusen lappar för detta. Hur mycket vet jag inte. Kanske 2-3 tusen. Eller mer. Beroende på modell kanske. Så nu går vi in i kupén. Och så får vi se vad det är för felkod där som lyser. Ja, då sitter vi inne i bilen. Ja, här blinkar det överallt. Men det, så är det när man filmar. Så blinkar det överallt. Det är lite video över det hela. Men det blinkar inte. Så, i alla fall. Här har vi den här. Checka felkodsläsaren, Motopower. Den här rekommenderar jag varmt faktiskt. Den här är superavancerad och den kostar inte mer än 5-600 på Amazon.se. Så kika på den. Så nu ska vi se, då läser vi av här. Jag sätter den sådär lite. Så, ska vi se där. Och det är ju den då. Nu är så här istället. Så. Och så, ja, vi läser på. Där. Och vad säger den då? Exhaust camshaft defacer. Ja. Fattar det.
Och då går vi över till Clean D, vad sa du? DTC. Gör vi så. Trycker på den. Så där. Och så höger, ja. Detta tar vi en liten stund. Ska vi se. Kom igen nu. Så där, turn on. Ja, nu är det ju klart då, va? Ska vi se om man läser igen här. No codes. Så det är ju alla koderna borta. Och så startar vi bilen här. Så. Ja, motorlampan blinkar borta. Ja, så det är ju det då, va? Så nu hoppas vi på att den inte kommer ge några problem. Men så här fort går det att göra själv. Ni såg ju en skruv, en kontakt, byta och tillbaka. Så det är ju allt egentligen ni behöver tänka på. Om ni behöver byta en sån givare, kamaxelsensor. De är ju som sagt förbrukningsvara, så till slut går de sönder. Och går en bank sönder, alltså bank 1 eller bank 2, man byter båda, för båda monterades ju samtidigt i fabrik. Så det bästa är att göra det, så att man inte får problem långsiktigt. Och så står man där och undrar, jaha, men jag har precis bytt. Ja. Så det var det. Tack för att ni kikade på den här videon och vi ses i nästa video. Ha det bra. Har ni några frågor så är det bara att skriva till där. Och prenumerera ni ny på kanalen. Gilla filmen och dela gärna med kompisar och så. Som kanske kan behöva detta. Som inte vet hur man gör. Så länge. Ha det bra. Hej.